Helt sprillans ny för er kära snövit publik. Jättetragisk historia från Midwest. När man kommer in i en bar och skjuter ner folk och blod på golvet och jävla elände. Men det är ganska trevligt att annars spela alltså. Vi kör nu. Shaking like a mouse, shouting, "Come on over here, boy! The boots are on the house."